Någonting som jag tycker egentligen har extremt dåligt rykte, det är faktiskt barrväxter. Och det var ju väldigt populärt under 70-talet. Man ser en mexitegelvilla och sen ser man barrväxter. Men jag vill ge barrväxterna lite nytänkande och det känns som en faktiskt ganska spännande växt. Framförallt så är det så roligt för att de finns i en mängd olika färger. Det finns det som nästan är lite guldigt i tonat sådär. Och sen finns det som nästan går mot lite blått på det här sättet. Så man kan ju få fantastiskt spännande kombinationer. Och har man då till exempel köpt en tuja och planterat på 70-talet som ser ut så här, då kanske den på några år hinner växa upp och bli 10 meter hög. Vad man kan göra med barrväxter som är så där stora och täta, det är ju till exempel att stamma upp dem. Så man får en ganska schysst stam på det här sättet. Och då innebär det att man kan sätta nya växter runt omkring. Och sen, som sagt, har man då en stor barrskog och man vill kanske göra det på ett nytt sätt, då är det jättebra att komplettera upp det med lite andra typer av växter. Här sätter vi till ett vackert gulbladigt gräs, lite varierat, som blir väldigt vacker kontrast till de övriga barrväxterna. Och sen två lite gråa grästuvor som också är lite rolig form och kontrast på. Så våga lite mer med era barr och mixa så får ni vackra rabatter.